En ville bobbe. Då är tanken att vi ska gå över åkrarna här. Yes. Bort till järnvägsstation. Där. Ja. Och så ska vi gå över ängarna förbi huset som ligger där. Över till den där kullen. Och sen vägen till Rönning. Andra avlet då. Upp till Tors, Loge. Och sen hem. Igen. Ja! Vad säger Bobba om er? Jättebra det här. Eller hur? Yes. Jättebra. En liten promenad. Villa Bobba. Vad säger Villa Bobba? Ja. Nu går vi. Pojke, älskar du snabbt? Ja. Hilla, Villa. Heja, pojke. Ängarna här. Järnvägen har gått förbi och huset. Nu ska vi över här där och ville sin sten mitt ute på åken. Av någon anledning. Ja, men vi svänger bort ifrån järnvägen. Jag vill inte att Ville ska gå för nära järnvägsspåret. Även fast det knappt kommer några tåg alls. Nej, men det blir en bra promenad det här. Än så länge så är vi uppe i en kilometer. Ja. Det blir nog bra det här. Yes. Vi trampar på. Nu är vi framme vid Rönningvägen. Vad gör hon då? Jag har hunden. Ah, här kommer han. Ja, här kommer en bil. Nu vill vi ta in dig. Ja. Ingen vägen. Här kommer hon. Brukslandskap kan man väl kalla Torsåker för. Yes. Här kommer han. Tåkun. En riktig rackarns tåkun. Nej, jag tåkun. Hur är det? Lilla pojke. Lilla pojke. Nu är vi uppe vid Tors Loge,
alla husen innan. Ville, Ville, nu får du inte gå så långt före mig. Där är rönningenskyltarna. Och där är vägen. Till Storvik och Gärder. Och till Torsåken. Ja, sa hon. Nu ska vi svänga upp här. Alldeles strax. Vi är uppe vid de här gula husen. Och där borta är Torslåge. Yes. Nu kan vi väl gå hit. Här var vi på. Stanna där, Ville. Sitt. Sitt. Sitt där. Här. Sitt. Sitt där. Sitt. Här. Sitt. Sitt, Ville. Sitt. Sitt. Bra. Sitt. Åh, ska vi se. Hit. Aj. Det var lite kul. Lite kul. Och här är en duktig vobba. Ska du få godis? Nu ska vobba få godis. Yes. Nu går vi på baksidan av Torsloge. Här är lämpligare. Yes. Bra folk, gå in i bostadsområdet. Ja, den antingen är hem eller upp till idrottsplatsen. Vad säger jag Wolfe? Vad säger hon? Eluspår. Ska vi prova att russa ut i snön? Väl i alla fall på röda. Kom då pojken. Går den här vägen pojken. Illa Ville. Kom då. Illa Ville. Kom då pojken. Ja, pojken. Här kommer pojken. Ja. Söderberg. Grannby. Här då, frågan. 1,5 kilometer. Eller 2,5. Ja, alla dessa svåra val i liv. Jag ser vad Bobba har valt. Bobba har valt väg. Yes, yes. Här är 2,5 och 5. Där ute har gått. Vad säger du när då? 3,35.
1,4 kilometer. Och hunden är med. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Hur är det, hunden? Bobba. Ja, pappa går ifrån Bobba. Gör han det? Nej, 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 nej. Och rycka. Det är en springning. Nej. Ja. Den där vägen med det röda huset där. Den var ju den vi gick på alldeles nyss. Ja, men vi har gått runt, runt, runt. Ja. Måste det ha varit hunden. Jag har gått runt, runt, runt. Ja, där borta är ju vägen. Då kom vi där bort ifrån. Gick över och sen till Torslogen. Där inne i skogen. Ja, så är det hon. Vad var det vi sa? 3,4 kilometer. Ja. Säg inte hur länge, för vi har inte gått så fort. Här kommer bilar. En bilen. Ja. Vi fortsätter. Vi fortsätter, hon. Ville, nu springer pappa ifrån dig. Springer pappa ifrån dig. Det gör han inte. Nej, nej, nej. Du tycker inte om sommar, du tycker om vinter. Ja. Ja. Oj. Ska vi springa vidare då? Ja, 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 ja. Oj, oj. 3,75. Just timmen. Snabba är vi inte, Villa. Men vi har roligt. Mm. Njuter av tiden i skogen. Njuter av tiden i skogen. Man gillar det här. Rött framåt, gult höger. Den enda uppförsbacken på hela spåret. Det känns som att stiger upp för det här. Undrar när de gör eljusspår här då. Egentligen så är det ju ett eljusspår. Heja pojka! Blir brant av dig. Lite brant. Pappa han fråser. Aj, aj, aj. Aj. Lite tyngre när snö. Vove, han sprang upp hur lätt som helst. Pappa däremot, inte så fort. Men nu är vi uppe. Gud vad skönt. Då tittar vi ner. Ja, lite till nedförsbacke i alla fall. Ja. Yes. Här ligger någon att ta igen sig. Snöbadar. Heja pojken. Heja skogsvåbe. Ska det komma? Ska det komma? Komma ner för backen. Här kommer han. Vi är knappt med. Här är ner för backen. Ja, nu har du varit där, Bobbe. Ja. Lilla Bobbe hund. Ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Token, ja. Pappas lille token. Därifrån, där gick vi in.
Areliusparet. Här borta har vi starten av Areliusparet. Ja, det var väl en fin promenad. Vad säger Volta? Vem håller med? Ja, då har vi gått söder från huset. Över ängarna i en järnvägsstation. Stinshuset. Över ängarna till Rönningevägen. Gått fram till Torsloga. In i bostadsområdet där. Upp här. Och då har vi kommit till vår startpunkt på Areliusspåret. Yes. Och vi tog ju 2,5. Och nu, om man tittar, så har vi gått 5 kilometer alldeles strax. Det blir mer än 5 kilometer hem. Ja, bra! Härlig promenad. Tänna bike! Nu är vi framme här i Torsåker igen vid idrottsplatsen. Ja, nu har vi den. Var har vi hon? Vill du pojke? Tänna! Lasse! Ja, lite gulligt. Ja. Ålderdomshemmet strax bakom där. Ja. Där borta så är ängen med huset och järnvägsstation. Ja, det är bra det här. En promenad. 15 så här. Nu kommer vi till korsningen. Linvägen, Älvsvägen. Nu är vi hemma. Ja. Kom här då, pojk. Nu går vi och kollar postlådan. Ja. Här är vårt hus. Ja. Är du hemma nu, pojk? Så, jag får icke med hem. Nu provar vi att se om du har fått någon post. Men det var tomt. Ingen post idag. Nej. Där är hunden. Hunden är hemma. Kunde få ner. Ja. Ja, här har vi begravt en nymfarkit. Ja. Lite komposten på det där. Lite fällda träd. Och så en, ja, vad kallas det här? En uteplats. Träveranda, kanske. Ja, och där kommer hända. Ja. Helsike så jäkla stor swimmingpool. Tusan har råd att fylla den här med varmt vatten. Pappa vet inte om han har råd med det. Men, den är här. Och det är byggt efter den. Så, ja. Förra ägaren har väl gillat att ha en jättestor swimmingpool. Annars är väl utsikten här rätt så fin. Det är norrut så. Och sen tillbaka.
jobba hemma. Man älskar snön. Eller hur? Ja. Båda älskar snön. Och vad ger vi för betyg till den här lilla turen då? Jo, tumme upp gör vi. 10 av 10 som Oliver brukar säga. Synd att han inte var med idag. Och det blev så här långt. 5,6 kilometer. Mycket bra. Tack hunden.